visa en sak som jag såg nu i köket när jag skulle tömma sopor och berätta om min föräldrarfilosofi, eller min och Daniel, men ändå. Vi har ju, som jag säkert har nämnt, eller alltså nu vet du tusan om jag liksom verkligen har nämnt det. Men vi har ju extremt få krav här hemma på Leo för att han, nej men det är krav i skolan och omgivning och alltihopa, så att nej, vi pushar inte på någonting. Jag kan komma in på det mer. Hur som helst, då går man till köket och sen hittar man det här. Ser ni? Det är liksom någon som har försökt. Han har säkert försökt tvätta bort eller någonting. Ser ni? Obor. Grejen är sådär att Leo får inte äta obor på morgonen. Alltså, ibland, men inte daglig basis. Och han frågar alltid. Men nu gjorde han det här då typ i smyg i köket. Men istället för att bli irriterad, vilket jag absolut inte blir, så känner jag bara en stolthet över att han har gjort O'boy själv. Tagit fram mjölken, tagit fram O'boyen, rört runt och städat efter sig. Förstår ni? Att det är så man får tänka, tycker jag. Att nej, det kanske inte är så bra att dricka det på morgonen. Och nej, det var kanske inte så bra undanstädat, för jag behöver städa. Men det är själva grejen, förstår ni? Alltså, den här självständigheten att tänka, jag kan göra min egna O'boy. Och så gör han det. Och vissa av er kanske känner, vad är grejen med att göra sin egen O'boy? Men ja, i vissa familjer och för vissa personer så är det en stor grej att göra sin egen macka eller att göra sin egen O'boy. I vår familj är det stort. Så det vill jag bara, dagens stolta stund över min son. Hör ni fåglarna? I skogen här. Den kanske inte hörs. Jag älskar att komma ut och höra fåglarna. Det är mina kompisar, vet ni. Nu är vi vid min favoritavdelning. Fina. Man kan öppna den här. Ja, kolla, då kan man öppna och göra rent. Ibland gillar de inte, vill inte bygga bo om det är för stökigt. Så jag tror det är sån här jag ska köpa ett par stycken i år. Oj, kolla, stor fågelholk. Men vad det är till för fågel som vi också har. Också. Vi ska ju ha mat, så är det ju. Fågelmat, fågelmat, fågelmat. Och nu gick jag till henne och hon bara förklarade det som ett proffs. Och hon hjälpte mig som ett proffs. Jag har ju sagt det förut att det är lite svårt eftersom att mina endosmärtor, precis som för många andra, mycket sitter i ryggen och i bäckenet. Så att det är lite diffust att veta vad som är vad. För nu, jag känner mig alltså 5 kilo lättare. Jag ska bara hem nu och göra alla övningar. Vi gick igenom lite efter att hon hade knäckt ut. Och bara där var det så här, åh gud vad skönt! Och så har hon visat mig nu 4 övningar som jag behöver liksom verkligen stretcha och göra 2 gånger om dagen. Så att jag är jättepepp på att äntligen hitta. Och det var så skönt att göra de här, för jag kände nu så här att de träffade rätt och jag fick inte ont och det var bara skönt. Jag känner till och med bara när jag går att jag går på ett nytt sätt nu. Så ja, jag ska hem och jag kan ju visa er övningarna kanske. Hemma. Vi gör så. Vi rullar på bilen. Och sen så visar jag er hemma. I kaffe. Och det är yoghurt. Gräddfil till taco. Saffransrisotto, det här är Leos favorit. Så den har vi som extra backup. Och även grillburgare. Så vi brukar alltid se till varje vecka att vi har minst 2 backup för Leo om han inte gillar vår mat eller om vi gör någonting han inte gillar. Äppeljuice till Leo till helgen. Majs. Och sen är det pesto.
kronärtskockssån, lite soltorkade tomater. Och det här är ju för att jag tänkte göra en eller två pastarätter under de här 10 dagarna. Och sen göra en sallad med lite roliga saker. Sen har vi den här som vi har till tacosen. Köpt lite bikarbonat, bakpulver och pinjenötter. Och sen har vi en vegomiddagskorv för vi ska äta korvstroganoff. Sen har vi vegofärs för att vi ska äta taco och sen ska vi äta konfersås. En varsin sån här till mig och Daniel om vi någon gång inte orkar laga mat under de här 10 dagarna så blir det färdigköpt mat. Och det är väl då Leo äter sin risotto tänker jag. Sen har vi bulgur som jag ska ha till salladen. Sen har vi den här pastan som jag tycker är supergod med tortellinen. Och då är det gott med antingen att göra en pestosås eller den jag visade sist, den här tryffel och tomat. Bara rolig pasta. Glutenfri, quinoa, ris, ja. Sen lite gnocchi, lite sallad. Vi hade ganska mycket hemma grönsaker så det är bara lite så här basic sallad. Lite koriander som vi ska ha till en linsgryta. Det här har vi också alltid som backup för Leo. Noodles. Sen har vi lite taco-grejer, vi har hamburgergrejer, sen har vi bröd för Leo i veckan. Diskborste. Tandborstar, för det har vi ju upptäckt alltid att när folk sover här och glömmer tandborstar så har inte vi några. Nu har vi tandborstar. Tvättmedel, vanish, när man slår ut, och tvål. En kille är det. Vem var nummer 17? Jag tycker han växer. Han har varit med men jag tycker man kan se nu. Men ibland blockar han på elitstyrkan. Jag vet inte, men du har missat några av dem. Jag vet inte vem. Vet ni vem nummer 17 var? Jag tycker ni ser lite lustiga ut hörni. Tycker era ögon ser lite stirriga ut. Oj oj oj. Snodde du min stol? Så vaknar man upp. Man har fått kaffe serverat. Tack. Hur lyxigt var inte det? 10 tummar upp då det. Mm, bra. Det ser så mysigt ut här inne. Klockan är 7. Jag och Daniel har fortfarande inte kommit in i våra rutiner efter jullovet så. Vi är supertrötta. Dodde, min bror, klätt på sig, gör frukostbarnen, serverar kaffe. Jag kom på en sak nu när Dodde är här. Ja. Att när jag bodde i Jönköping så hade jag... Gå lite för långsamt. Jag skiter om vi tar det sen. Nej, berätta. Jag är morgontrött. Men berätta, när du bodde i Jönköping. Okej, kan bara skit bort. Ja. Nej men. Mitt ex, de bodde i ett hus. Ja. Men de hade delat av våningarna. Aha. Med en hall. Så att det var liksom... Var hallen ett helt våningsplan? Nej. Hallen var liksom för att det skulle bli ett parhus. Ja. Ja, för det var ett stort hus. Ja. Men de bodde där, 2 syskon med familjer. Ja. Och så tänkte jag så här, de hade ju aldrig pengaproblem. För de bodde ju bara i ett hus, 2 familjer. Ja, det är så jäkla bra. Var det så du tänkte med Dodde? Ja. Vi kan bo med Dodde. Ja. Ja. Lätt. Hemma igen och jag ligger på fågelspan. Fåglarna är här och äter. Och jag satte ju upp de här små husen i plexiglas här i sovrummet nu. För det är mycket lugnare här. Och nu när jag kom hem så såg jag att det satt en fågel och åt. Så jag tänker att jag kommer ligga här och liksom... Åh, den var där! Den var precis där. De är så nära. Det är liksom 1 meter bort. Så jag tänker att jag vänder på er så får ni... se, helt enkelt. Jag vet, ni kommer inte vara lika exalterade som jag är över små talgoxar, men det här är så stort för mig. Det kom ingen fågel, såklart, när jag ska filma.
Och nu har jag legat här i en kvart. Och jag behöver packa upp och fixa lite grejer och sätta mig och jobba. Så jag kan inte ligga här, tyvärr. Jag funderar på att ni ska få vara med mig nu när jag öppnar selfie-paketet. Jag vet inte. Det känns som att jag gör så himla många selfie-hauls. Grejen är så att det är mest lite så strandkläder till Thailand som jag har beställt. För att jag har inte så många bra sådana. Men en eller två strandklänningar har jag. Sen brukar jag alltid hålla på och böka runt med så här shorts och sånt. Och jag tycker att det är så... Jag vill inte gå runt med shorts. Och så nu vet man har blöt bikini så får man så här fläckar. Nu torkar det ju väldigt snabbt i värmen. Men jag vill bara ha så här supertunna strandklänningar. Och ha ner till stranden eller vid poolen. Och det är likadant om man känner att man kanske är lite bränd någon dag. Och inte vill sitta bara i bikini. Men heller inte ha en massa kläder på sig. Och jag ska visa min absolut nya favorit. Tomatpastasås. Det är den här. Den smakar verkligen tryffel på ett väldigt naturligt och gott sätt. Och sist så hade jag även att jag stekte champinjoner i vitlök och tryffelolivolja. Och hade liksom och strödde på. Det blev så sjukt gott. Så jag köpte tre sådana här. Och så testade jag för de har en annan smak också. Det är garant. Citron... Hallå. Om ni inte redan prenumererar på min vårkanal, gå in och gör det nu så blir jag superglad. Och sen kan ni trycka på den här notisklockan så får ni även en notis när jag kommer med en ny video. Jag kom på en sak som jag inte hade med som var att den skulle typ kommit med i förra vloggen. Men den, jag hade inte tid att redigera in det och jag kände att det skulle bli för långt. Men det var ju alltså att jag och Daniel sitter och pratar politik. Jag tycker att det är så himla intressant det här med politik. Jag ska klistra in klippet också så jag ska inte hålla på och prata själv. Det blir så tråkigt om det bara är från mig. Men det var i alla fall att jag och min bror var hemma hos min syster på en vinkväll. Och vi var och människor som inte liksom alla kände inte varandra jätteväl och sådär. Det är min syras kompisar liksom. Hur som helst så körde vi någon lek. Ni vet när man ska, någon säger ett påstående och sen ska alla peka. Vem i sällskapet är mest höger? Och folk pekade ju på mig, vilket jag... Först blev jag ju stött. Men de känner ju inte mig så jag förstår. Och så pekade min bror på mig och jag blev så upprörd. Jag blev så upprörd. Och jag var såhär, nej men alltså hur kan ni tro? Hur kan ni tro att jag är höger? Och då... Och så, det var ju som min bror, vi skojade om det här efteråt. Och då var ju så här, han var ja, alltså frågan innan så skulle man ju typ peka på den man tror är rikast om 10 år. Du pekade på dig själv. Jag bara, ja. Han bara, du är den enda i sällskapet som bor i hus. Du driver eget bolag. Ni har 2 bilar. Mm, jag förstår. Jag förstår att för ett otränat öga eller öra eller för någon som inte känner mig. Jag förstår utåt sett så framstår vi säkert som typ värsta moderaterna. Men mina vänner, om ni inte har listat ut det ännu så kan jag säga nej. Vi är inte moderater. Herregud, herregud. Dömer inte, absolut inte. Men... Men hur som helst, en fråga var typ, vem är mest höger? Och då var det jättemånga som pekade på mig. Jag bara, alltså, på riktigt. Jag känner väl att vi är så långt ifrån höger man kan komma. Jag är ju i alla fall tok sosse. Ja. Daniel har ju till och med gått och blivit lite, eller gått och blivit, du har väl alltid varit lite intresserad av politik. Men du har ju faktiskt till och med gått på lite möten. Jättekul. Jag tycker politik är intressant. Det är bara att jag inte har tid. Och jag tycker inte att det är tillräckligt intressant för att jag ska engagera mig. Nej. Så. Du bryr dig inte om vår kommun. Nej, exakt. Jag är ju faktiskt lite insatt i kommunalpolitiken. Nej, det är alltså jätte... mycket. Jag skiter i er alla andra i landet. I andra kommuner. Tyres och kommun ska funka bra. Ja. Nej, men jag tror att... Alltså, vi satt ju till och med och pratade nu vid frukosten. Min bror sov här. Mm-hmm. Och då, då sa jag han ju till och med såhär, när jag var såhär, men på riktigt, vad tror du? Tror du att vi är moderater? Och han säger ja. Nej men alltså, det är nästan så jag tar illa upp. Hur kan man tro att jag är moderat? Jag var så här, men på riktigt? Det finns, Vi skojar ju ofta om liksom vad vi gör när vi har pengar. Det är ju att vi är typ såhär, vi har pengar över, vi lägger dem på alla som behöver dem. Mer än vad vi gör. Nej men det är ju typ det vi gör.
Vi är ju väldigt då, alltså vi påminner oss själva om att när vi har pengar över att vi kanske ska typ investera det i oss själva eller vårt hus eller. Ja, vi är en stor så. Besvikelse för alla kapitalister. Hur menar du nu? Nej, men alltså vi är inte så mycket bygga på hög, utan vi, nej, som du säger, vi ger hellre bort. Ja, och vi vill ju fortsätta göra det. Det är inte så att vi kommer sluta vara de människorna vi är. Men vi vill ju också någonstans komma till vårt mål för att kunna hjälpa ännu fler. För att vi har ju ändå en tanke eller ett mål om att, ja, men dit vill vi ta oss, alltså, vad ska man säga? Vårt slutmål är att kunna hjälpa ännu fler människor. Mm. Men jag sitter bak i konstiga miner, så du kommer att klippa bort. Nej, det kommer jag inte. Jag älskar att ha dig med dina konstiga miner. Nej, men jag tror att vi kommer liksom nå vårt mål snabbare om vi är lite mer eftertänksamma med vår tid och vår ekonomi. Ja. Nu. Nej, men så är det ju för alla människor, herregud. Man måste ju någonstans ha en plan om man vill hjälpa fler. Ja, liksom. Så, och jag skulle nöja mig med att hjälpa så som vi gör nu, göra det livet ut. Det är fantastiskt, men som sagt, vi har liksom större planer och vi vill kunna nå dit lite snabbare. Hur som helst, nu var det här jättesidospår. Jag skulle bara säga att vi är inte moderater. Inte för att jag dömer er som är det. Lite kanske. Nej. Jag bara tappar halva min följare. Nej. De bara, vi är moderater, avföljer. Nej, jag har faktiskt aldrig förstått varför det är så känsligt att prata politik. Nej. Ekonomi och politik. Jag är såhär, men va? Varför kan man inte prata om det? Jag förstår inte grejen, vad som är så hysch-hysch. Jag vet ju till exempel, jag tror mig veta vad min pappa röstar på. Han har aldrig sagt det. Vi har ju frågat några gånger, men det är såhär väldigt hal kring det hela. Mm. Och jag är såhär, men alltså herregud, hur kan det vara hemligt vad man röstar på? Hur kan det vara hemligt vad man har för värderingar i livet? För det är ju det handlar om, vad man har för värderingar. Ja, men det är känsligt, man kanske uppfattas som självisk. Jag tror att det kanske har med en liten så här skam, att det är lite känsligt att erkänna så här, nej, men jag vill gärna att vi som jobbar ska tjäna så mycket som möjligt, och jobbar man inte ska man inte tjäna. Lite tabu kanske att stå för den åsikten, men jag blir så här, men gör det. Det är mycket bättre att stå för det. Ja. Nej, men så. Men ni får käka kött. Ni får vara blåa. Ni får nästan vara bruna. Nästan. Jag bryr mig inte vad ni tycker. Nej, så länge ni är snälla. Ja, nej, men varandra. Ja, exakt. Och att man menar väl. Ja. Liksom att man har goda intentioner. Ja. Och att man är en så bra medmänniska man kan vara. Det tycker jag är det absolut viktigaste. Men det är ändå lite intressant. Det skulle ni faktiskt kunna få prata eller berätta. Ni behöver inte berätta vad ni röstar på. Verkligen inte. Men ni kan gärna få berätta, tycker ni att det är en privat sak? Vad ni röstar på. Eller är ni öppna? Ja, men precis. Är det privat och i sådana fall varför? Eller är ni öppna mer, ja, men i er omgivning? Som sagt, ni behöver inte berätta. Men det är intressant hur tankarna går kring öppenheten kring ekonomi och politik. För vi är ju superöppna. Jag undrar om hur vårt samhälle hade sett ut. Mm. Om man... Nu kommer snart Max. Vänta, förlåt, vad är klockan? Nej, klockan. Leo ska ha en kompis som ska komma hit. Nej, han kommer väl 11. Ja, nej, den är typ 20 över 10 eller något. Halv 11. Ja, typ. Nej, men jag tänker så här. Undrar hur vår värld hade sett ut om man visste hur folk röstar. Om det hade blivit liksom mer eller mindre segmenterat. Ja. Mm. Titta bara in för att säga tack för mig för den här gången. Jag uppskattar er alla. Så ses vi snart igen. Ta hand om varandra och er själva. Puss och kram.